hör att du svarar på en annan fråga, men frågan samarbete KTH-CAE som då både Allan Widman och Desiree Petrus tycker ska avbrytas. Hur ser du på den frågan? Eftersom den uppfattas också som ett försök att kringgå vapenexportlagstiftning. Jag vill bringa klarhet i frågan och börjat med att kalla till mig generaldirektören för att försäkra mig att det inte finns substans i detta. Men jag vill vara väldigt tydlig och klar att Sverige eller svenska myndigheter ska inte försöka kringgå den här, ett vapenembargo eller den lagstiftning vi har. Det är ju helt oacceptabelt. Absolut, och du svarar inte på den frågan om KTH-CAE. Stämmer det? Du vill inte besvara den frågan? Men som sagt, svenska myndigheter ska självklart inte, det är inte acceptabelt. Men vill du besvara den frågan som jag ställer eller vill du inte göra det? Jag vill få klarhet i vad som... Ja, men det har jag hört. Men vill du besvara frågan om KTH-CAE? Jag har sagt, jag vill få klarhet i detta. Och frågan om KTH-CAE, vill du besvara den frågan? Jag vill få klarhet i vad som har hänt. Så du vill inte besvara min fråga om KTH-CAE? Jag vill få klarhet i vad som har hänt och därför har jag kallat till mig generaldirektören för FOI. Tack så mycket.